Där tror jag. Nej, nu blev det fel. Vi gör så här bort. Så, nu tror jag det spelas in. Yes, och vi kommer i klippordningen. Eller kvällsordningen kanske man säger. Helhet, barn- och ungdomsfutsal är första delen vi kommer gå igenom. Sen kommer vi gå igenom den nationella spelformen som är 5-5, ungdomsfutsal. Och det bedriver ju ni alla i lite olika spelformer. För det finns ju olika varianter på 5-5. Och där kommer vi gå igenom 3 stycken delar. Första är ledarskap, andra är match, tredje träning. Och sen på slutet så kommer vi att bara ta en liten snabb sammanfattning. Är tanken. Vi kommer börja med den här. Svenska fotbollsförbundets utbildningsmaterial. Om ni tränare ute på fotbollen har gått någon utbildning så känner ni säkert igen den här inriktning. Det är ju fotbollens spela, lek och lär som är för all barn och ungdomsfotsal i Sverige. Och det baserar sig på 5 stycken riktlinjer som vi ska gå in på lite mer här på en slide längre fram. Och utifrån innehållet då i fotbollens spela, lek och lär så har Svenska fotbollsförbundet tagit fram en spelutbildningsplan. Och där finns ju lite tips för träning och match i de olika spelformerna. Och de har även tagit fram spelregler som ska följas i de här 5 nationella spelformerna som finns. Och hur implementeras det? Då är det ju tränarutbildningar som är till för er tränare så att ni ska få en fördjupning och lite mer detaljer kring hur man leder laget. Och så finns det även domarutbildningar så att vi får bra domare som kan leda våra matcher och samtidigt hjälpa spelarna och utbilda dem på plan. Hur man beter sig och hur man är en schysst medspelare. Och som sagt, det är bara att hojta till om det är några frågor eller något annat ni funderar över. Ska vi se. Vi börjar så här. Fotbollen spelar lokulär. Det är de här 5 stycken riktlinjerna som är grunden för all barn- och ungdomsfotsal i Sverige. De 5 riktlinjerna är fotboll och så även fotsal nu då. För alla barn- och ungdomars villkor. Fokus på glädje, ansträngning och lärande. Hållbart idrottande och fair play. Jag kommer länka en video här nu i chatten som ni ska gå in och titta på. Den är bara 3 minuter så det går jättefort. Men det brukar lagga så himla mycket när man delar video. Så jag tänker det är bättre att ni går in, följer länken själva, tittar på den och så kommer vi tillbaka. Så jag ska se här om jag ska lägga in länken. Här, och då är det de 5 riktlinjerna här så ligger en video i högst upp i vänsterhörnet när ni bläddrar ner som ni följer. Så jag tänker ni får 5 minuter på er så 20 över så drar jag igång och börjar snacka igen. Så titta på videon och kom tillbaka in i samtalet eller filmen kanske man säger. Bra, hoppas alla har hunnit sett videon. Klockan är 20 över så vi kör igång igen. Ni ska direkt få hoppa ut i lite breakout rooms och diskutera frågan som lyder. Vad gör ni i ert lag för att spelare och föräldrar ska prioritera den långsiktiga utvecklingen? Vi har ju spelarutbildningsplanen. Den finns väl, i fotboll finns den, den kanske ni har koll på. I futsal håller de på att arbeta fram den så det är ingen som finns... och få tag i, jag har sett utkastet på den och tror att den kommer bli väldigt bra. Och spelformsutbildningen här består ju, det finns delar av den. Men den finns liksom inte paketerat helt färdigen. Men hoppas väl på att den kommer snart. Men det är ju föreningens struktur för en långsiktig spelarutbildning. Och vad spelarutbildningen bör innehålla i varje spelform.
Och sen är det de här rekommenderade nationella spelformerna som vi här i Värmland kör för första gången i år. Och då ska det ju vara samma regler i hela Sverige. Och då har vi ju först 3 mot 3. Och där har vi med sarg. Det är U7 och U8 som spelar där. Vi erbjuder inte den i år. Får se om det blir utveckling till nästa år kanske. Men där ska ju fokuset vara på individuellt spel. Vi har 4 mot 4 med sarg. U9, U10, det är ju våra yngsta som vi har. Spel med närmsta spelare är det man fokuserar på och ska prioritera där. Vi har 4 mot 4, U11, U12, kollektivspel med få spelare. Sen har vi 5 mot 5, ungdomsfutsal, som de flesta av er håller på med här. Då är det ju U13 till U15, kollektivspel med flera spelare. Och sen så har vi det som kallas för futsal. Då är det ju U16 och uppåt mot senior. Och då är det ju kollektivspel med hela laget. Och spelformerna och spelutbildningsplanen, de hänger ju ihop och ja, men båda syftar till att skapa ja, men en bra spelutbildning för våra futsalspelare helt enkelt. Och som ni ser så stegras ju innehållet successivt och ja, men handlar om vad som ska prioriteras ja, men i träning och match i de här olika spelformerna. Och tittar man på de här så kan man ju även växla över dem och se vilken till fotbollens. Det är ju samma där. Där har vi också 3 mot 3. 4 mot 4, det blir ju 5 mot 5. 4 mot 4 har vi ju 7 mot 7. 5 mot 5 ungdomsfutsal. 9 mot 9 och så futsal blir ju 11 mot 11. Så det följer liksom samma linje där i fotboll och futsal. Vi har även hur man ska tänka kring målvakt i de olika spelformerna i futsal. Och det här är ju ja, med rekommendationer från svenskar. I 3 mot 3 så där har man ingen målvakt i matchspel. Kör på mindre mål där det inte behövs någon målvakt. Och i träning så rekommenderar man att alla ska träna på att fånga, rulla och kasta bollen. Är ju lite exempel på lite målvaktsspecifika rörelser man kan göra. I 4 mot 4 med sarg turas om att vara målvakt. Och målvaktsträning för alla. Så man får träna på de här egenskaperna som en målvakt ska ha. Är väldigt viktigt så man får in de här rörelserna när man är liten. I 4 mot 4 spelaren kan välja att vara målvakt lite oftare. Men fortfarande att man kör målvaktsträning för alla. Så man får träna på de här viktiga rörelserna. 5 mot 5, där ni är. Det kan ju vara så att målvakterna mer börjat specialisera sig på just målvaktsdelen. Och där kan man börja gå in med lite mer målvaktsträning specifikt för målvakterna. Och sen har vi futsal. Målvakter kan vara specialiserade. Och då är det också målvaktsträning för målvakterna. Så kan det se ut i de olika spelformerna. Sen har vi även lite tips här. Jag klickar fram allihopa. Kring målvaktsspelet då, lite tips. Låt alla som vill rotera som målvakt i träning och match. Är ju jätteviktigt, speciellt med de yngre spelarna. Så att de får testa på få lära sig och känna sig bekväma med att stå i mål. Vad, varför och hur för målvakten i träningspasset och övningarna? Man fokuserar ju väldigt mycket ofta på utespelarna. Vad ska vi göra? Varför ska vi göra det? Och hur ska vi göra det? Men att man inte glömmer bort målvakten där. Den är ju precis lika viktig och även förklara så att den har ett tydligt tema eller syfte med träningen. Så man inte glömmer bort dem, för det gör man ofta. Man kan ha någon i ledarteamet som har målvaktsfokus. Som kan lägga lite extra tid på målvakterna under träning och match. Med träningen, kanske uppvärmning, men även med feedback och jobba med coachning mot målvakt.
Specialträning eller extra hjälp av någon med målvaktsutbildning för den som fokuserar mer på målvaktsspelet kan ju också vara att någon av ledarna i teamet bestämmer sig för att fokusera lite mer på målvakten och kanske gå någon typ av målvaktsutbildning så att man som sagt även kan utveckla sina målvakter så mycket som möjligt. Spelet i denna spelform utvecklas och blir mer komplext. Det innebär att färdigheter som ej varit vanliga i tidigare spelformer adderas. Det blir ju, när man går upp på 5 mot 5 så börjar det likna mer den vanliga futsalen, eller vad man ska kalla det. Och det krävs som sagt lite mer färdigheter av målvakten. U13 kommer ju fortfarande spela på de här mindre mini-futsalmålen, men sen de äldre kommer ju gå upp och spela på fullstora futsalmål. Så det är ju också en del som gör att det krävs lite mer av målvakten. Övningsdesign. Starta spel från sidan till målvakten. Till exempel att bollen alltid passar, skjuts eller lyfts in till målvakten när bollen går ut över sidlinjen. För att förklara det kanske lite enklare. Har man någon typ av... om vi säger att vi tränar på att komma till avslut och göra mål. En avslutsövning med försvarare kanske. Det är ju inte varje gång det anfallande laget kommer till avslut. Och då får ju inte målvakten träna på att rädda avslut, förhindra rädda avslut. Så då kan det vara bra att starta kanske med ett avslut på målvakten. Att det är där övningen börjar. En ledare som står och, eller en spelare, står och drar avslut, inlägg, så att målvakten får träna på att rädda, fånga bollen till exempel, för att sen rulla ut eller kasta ut, och där startar vi övningen. Så att man kan starta övningen med att involvera målvakten mer i spel. Det kan vara ett bra tips. Om man vill involvera målvakten mer, vilket jag tror att många behöver bli bättre på. När jag är tränare också, ska jag erkänna, det är inte bra, men också väldigt dålig på att involvera målvakterna. Men man kan göra det på ganska enkla sätt, så det gäller bara att vara lite kreativ. Så där hade vi lite målvaktsspel. Ni ska få samtala och reflektera igen. Och frågeställningen lyder: hur kan ni i ert lag eller förening skapa en bra utvecklingsmiljö för de som är mer intresserade av att vara målvakter? I futsal 5 mot 5 för U13 och eller fram till U15. Lite vad man ska fokusera på och tänka på. Och här är det lite olika begrepp. Är det något ni vill att jag går igenom lite extra, så hojta till. Jag tänkte att jag går igenom de som jag tror är lite nya och för just futsal. Men vi har ju anfallsspelet. Där har vi laget, vad man ska tänka på. Då är det ju de fyra S:en som man ofta pratar om i fotboll också, så det är ju likt. Spelbarhet, spelavstånd, spelbredd, speldjup. Pratar även om överlappning, öppna upp, djupledsspel, uppflyttning, väggspel, spelvändning, motrörelse, dummy run kan jag tänka mig. Är ny, används inte i fotboll, inte med det ordet i alla fall. Men man skulle kunna säga att det är en avledande löpning. Man tar en löpning kanske framåt för att sedan backa ur och skapa sig egen yta. Rotation och pivåspel. Och pivåspel, när man spelar futsal så brukar man säga att man har en... ska vi se, nu blev det rundgång. Bra, stäng av micken, tack. Ofta att man spelar som en diamant kan man säga. Man kan spela 2-2 också, men utifrån positionen så brukar man utgå från 1-2-1. Då har vi längst bak en libero. Vi har två stycken vingar och pivån är den som spelar längst fram. Och då är det pivåspel. Det är ofta att man vill hitta upp på pivån. Ja, men felvänd. Och att den är duktig på att hålla i boll, fördela boll. Till exempel ut till vingarna som kommer och utmanar en mot en och går mot mål. Till exempel kan det se ut. Det beror på lite vad man har för spelidé och så. Men ungefär så skulle det kunna vara. Vi har även... utespelaren, då är det driva, vända, skjuta, passa, ta emot, kontrollera och skydda bollen, utmana, finta och dribbla,
överblick på planen och kroppsställning. Och målvakt, rulla ut boll, kasta ut boll, överblick över planen, passa, ta emot och kontrollera bollen och driva. Vi har även försvarsspelet, där laget, att man ska vara på bollsida, täckning, nedflyttning, uppflyttning, överflyttning, centrering, understöd och försvarslinjer. Och försvarslinjerna, de pratar man ju också om i fotboll, men om man har två bak, två fram, de har ju två stycken försvarslinjer till exempel. Vi har utespelaren. Bryta, markera, pressa, tackla, överblick över planen och kroppsställning. Sen har vi målvakten, fånga bollen, blockräddning. Sen har vi palning, det vet jag inte. Jag tänker att jag går igenom den, kanske lite ny. Om man inte kan greppa bollen, fånga bollen, så ska man styra den ut mot en yta som är ofarlig. Att man styr bollen medvetet mot en yta som är ofarlig, så man inte styr den dit. Det finns någon motståndare som kan göra mål. Bryta djupledspassning, överblick över planen och splitterräddning. Vi har även lite futsalfys, vad man kan tänka på i U13 till U15. Koordinationsövningar, jättebra. Man kan köra både med och utan boll. Stafetter och hinderbanor, två väldigt bra och roliga sätt att träna på koordination. Brukar spelarna också tycka är roligt. Man kanske kan göra en liten tävling av det. Parövningar övningar som man gör med den egna kroppsvikten som belastning för att träna lite styrka. Och löpningar med hastighet och riktningsförändringar. För det är ju mycket i futsal. Det går fort om man ändrar riktning mycket. Så det är viktigt att även lägga in det i träning. Så att spelarna är förberedda. Ska vi se, nu kommer det en som vill in i mötet. Så. Riktningsförändringar. Mycket viktigt att träna på det. Så att spelarna är förberedda inför match. Så att inte kroppen går sönder helt enkelt. Och för att hinna med motståndarna när de ger sina spelvändningar. Sen har vi psykologin. Jag vet inte hur mycket ni jobbar med den, men den är också en viktig del att tänka på under träning och match. Vi har ju pratat om den här långsiktiga utvecklingen. Och det kan vara till exempel att en spelare sätter upp mål inför träning och match. Det kan vara ett individuellt mål. Ni kanske har mål i laget. Men även att man kan sätta upp som spelare egna mål. Reflektera och utvärdera dem efter träning och match. Göra nästa aktion bättre. Till exempel att en spelare skjuter även om tidigare skottförsök inte blivit så bra. Att man inte, om första skottet blir inte riktigt som man tänkt sig, inte blir så bra. Att man inte fastnar i tankarna och att man inte slutar försöka. Att man verkligen vill göra nästa aktion bättre hela tiden. Och där är ju ni ledare superviktiga. Var med och heja och peppa. Och även berömma försök. Ni ser, de tog det där avslutet. De kanske gjorde det med fel fot. Så att man berömmer att de försöker. Superviktigt. Och även prata med spelarna att man berömmer och pushar varandra också. Så att man vågar göra nästa aktion. Och den kommer ju här. Göra lagkamrater bättre. Till exempel att spelaren visar positiva gester mot lagkamrater. Det kan ju vara en tumme upp eller man kan applådera. Klappa varandra på ryggen. Bra passning. Så spelarna, att de också peppar varandra. Inte bara ny ledare. Att man även låter spelarna träna på det. Att peppa varandra och så. Det är super, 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 super viktigt. Så det är lite av de delarna man kan fokusera på när det gäller U13 och U15. När vi kommer till U16 och uppåt så ser det ganska likt ut, men det läggs till lite delar. Som vi sa där, att det blir den här successiva stegen på utvecklingen och vad man ska träna på i de olika spelformerna.
I anfallsspel i laget så har vi spelbarhet, spelavstånd, spelbredd, speldjup. Det är de här fyra S som vi även har i fotbollen. Överlappning, öppna upp, djupledsspel, uppflyttning, väggspel, spelvändning, motrörelse, positionering, dummy run. Den har ni lärt er nu. Rotation, pivotspel, också specifikt för futsal. Diagonallöpning och parallelllöpning. Vi har även utespelaren. Driva, vända, skjuta, passa. Ta emot, kontrollera, skydda bollen. Utmana, finta, dribbla. Överblick över planen, kroppsställning. Screena, det får man ju göra i futsal. Man får ju stänga spelare lite mer än vad man får göra i fotboll. Och nicka. Vi har även målvakt. Rulla ut boll, kasta ut boll, överblick över planen. Pressa, ta emot och kontrollera bollen, driva, skjuta och utspark. Sen har vi i försvarsspel, laget, bollsida, täckning, nedflyttning, uppflyttning, överflyttning, centrering, understöd och försvarslinjer. Utespelaren, bryta, markera, pressa, tackla, överblick över planen, kroppsställning, blockera och nicka. Och så har vi målvakten, fånga bollen, blockräddning, palmning, bryta djupledspassning, överblick över planen, splitträddning, knä, slide, boxa bollen. Så det, som ni märker, det är mycket som är likt, men det läggs till lite när man kommer upp och spelar futsal, som de kallar det. När det blir, ja, men när man följer futsals regler helt och hållet och blir lite äldre. Vi har även futsal fys här, lika viktigt. Och där är också koordinationsövningar. Viktigt även när man blir äldre. Och där samma rekommendationer med och utan boll. Och även stafetter och hinderbanor. För det tycker även att de äldre tycker också att det är kul att få tävla i stafetter och hinderbanor. Det vet jag själv när jag tränar. Jag tycker det är jättekul. Så det gäller bara att vara kreativ. Även där, parövningar. Också bra att göra. Och övningar med den egna kroppsvikten. Men man kan även lägga till fria vikter här. Men även kroppsvikten funkar bra också. Men kan lägga till lite fria vikter om man har tillgång till det. Löpningar med hastighets- och riktningsförändringar. Precis som vi sa på sliden innan. Men att man även lägger till lite accelerationer och inbromsningar. Också, som man utvecklar lite till. Sen har vi även futsalpsykologin, också lika viktig här. Den långsiktiga utvecklingen, till exempel att spelaren planerar och prioriterar mellan fotboll, andra idrotter, skola och fritid. Att man är med och stöttar spelarna och pratar med dem och hjälper dem. Hur kan man lägga upp så att man kan spela futsal och man kan kanske hinna med att spela någon annan idrott. Eller man kanske går i skolan eller om man har ett jobb. Hur lägger man upp det för att man ska orka med och det ska vara roligt och man ska ha tiden. Så det gäller att vara i dialog med sina spelare och hjälpa dem lite. Vi har även här göra nästa aktion bättre. Till exempel att en spelare fortsätter att spela enligt lagets arbetssätt även i motgång. Man kanske har tränat på ett visst arbetssätt. Man har vissa principer som man ska följa i match. Men de kanske inte i början av matchen så kanske det inte fungerar alls. Men att man ändå är där och vill göra nästa aktion bättre. Man vill göra det man har tränat på. Och fortsätter försöka göra det man har tränat på under träning. Och att hela laget gör det. Och även här, göra lagkamrater bättre. Till exempel att spelarna kan diskutera med varandra på planen hur du kan lösa olika situationer. Är det någonting som inte funkar? Vad kan vi förändra? Eller om det är något man gör bra, vi ska fortsätta göra det här. Så att spelarna själva kan ute på planen lite i farten kan diskutera och hjälpa varandra. Ja. Så det var lite vad man kan tänka på för U16 och uppåt. Ni ska få återigen samtala och reflektera.
Vad är viktigt att träna på i just ert lag? Det är ju ni som är tränare, ni känner ert lag bäst, så ni har ju bäst koll på vad ni behöver träna på. Men jag tänker lite utifrån de här två som jag visade nu. Och gärna att ni diskuterar lite så att det blir så futsal-likt som möjligt. Att vi släpper fotbollstänket lite. Vad är viktigt att träna på i just ert lag när vi tänker futsal? Vi ska gå in på ledarskapsdelen. Vi har den här. Varför fortsätter ungdomar att spela futsal? Och det här baseras då på studier som har gjort. Ivarsson och Brusvik heter de som har gjort studier kring det här. Då har vi ju först och främst den inre motivationen som är upplevelse, spelarens motivation och utveckling. Och då har vi ju fyra stycken punkter som förklarar det här. Det upplevs roligt att träna och spela matcher. Ha kul tillsammans med andra i laget. Och att man har kompisar i laget. Också en viktig del. Att man har positiva relationer till sina tränare. Och det blir ju ert jobb jätteviktigt. Så att spelarna känner att de har en positiv relation till er. Att de kan komma och prata med er. Om det skulle vara någonting. Och att ni vill spelarnas bästa och se dem utvecklas. Och så. Och sista punkten, upplever att man utvecklas som spelare och människa. Så det här med utveckling som jag sa är någonting som spelarna tycker är viktigt och de vill utvecklas både som futsalspelare men även som människor. Så det ställer ganska stort krav ändå på er som ledare skulle jag säga. Då är det inte bara gäller själva futsalen utan det är väldigt mycket runt omkring också. Sen har vi välmående. Det hamnar lite där i mitten. Till exempel skador är ett exempel. Det ligger liksom lite mellan inre och yttre faktorer. Och jag har därför fått som en egen kategori där i mitten. Och då är det ju jätteviktigt med skadeförebyggande träning, förberedelseträning, att man inför varje träning förbereder spelarna så de får förbereda kroppen på vad som komma skall. Då är det ju som vi sa förut att man lägger in lite riktningsförändringar och start och stopp i uppvärmningen så att de är förberedda och är redo på det sen när det kommer ut ett spel och man kanske har en motståndare på sig när man ska göra de här vändningarna. Så det är superviktigt även jobba med lite snabba fötter så att man kommer igång, aktivera kroppen, köra lite enklare styrke övningar, knäkontroll, superviktigt, så mycket skadeförebyggande träning och det kan man lätt baka in i uppvärmningen på ett smidigt och bra sätt så att man inte behöver köra hela 30 minuter bara ren styrketräning utan att man kan baka in det lite i uppvärmningen. Lite men ofta brukar man säga så gör man det varje träning så behöver man inte göra så mycket varje gång. Tillräcklig vila och kost i relation till träning. Också jätteviktigt att man pratar med spelarna om hur viktigt det är att vila. Att man sover ordentligt. Att man har vilodagar. Man behöver inte träna varje dag om man tränar mycket. Och hur viktigt det är med energi, med mat. Det är viktigt att få i sig tillräckligt så att man orkar med all träning och matcher som man spelar. Så superviktigt att ni trycker på det till era spelare efter träning. Så kan man säga att glöm inte bort hem och ät, drick ordentligt, sov bra. Så att ni orkar med morgondagens träning eller vad det skulle kunna vara. Få stöd under rehabilitering. Har man skadade spelare så är det jätteviktigt att de fortfarande får tillhöra laget. Annars så kan det vara jättejobbigt att vara skadad. Man har inte en träning att gå till och man träffar inte kompisar på samma sätt. Kan man göra någonting under träningen så att spelaren ändå kan vara med?
Man kanske kan ja, men hjälpa till att vara lite extra tränare. Det lär man sig också jättemycket på. Utvecklar sin spelförståelse och sitt ledarskap. Och få vara med och ge feedback. Man kanske kan få en sån roll istället. Man kanske kan vara med på vissa delar. Man kanske kan köra sin rehab på sidan. Så att man ändå bjuder in spelare som är skadade. För ofta så är det ja, men laget som är väldigt viktigt. Och god psykisk hälsa. Det gäller också för er ledare att ja, men hålla lite koll på era spelare och prata med dem och se till så att de mår bra när de kommer till er på träningen. Att det ja, men är en rolig miljö där de trivs och känner sig trygga. Sen har vi även de yttre faktorerna, förutsättningar, möjlighet att hålla på med fotboll. Ekonomiska förutsättningar, det kan ju se väldigt olika ut bland spelarna. Möjligheter att ta sig till träning. Det är kanske någon som bor utanför som inte kan ta cykel eller gå. Kanske inte går några bussar, man kanske inte har föräldrar som kan skjutsa. Ser väldigt olika ut. Aktiv inom flera idrotter. Kan man ha en dialog med de andra idrotterna som finns. Så att spelarna inte går sönder på grund av att de har för mycket träning. Eller vad det skulle kunna vara. Och föreningens möjlighet att ta hand om spelarna. Det är ju jätteviktigt att det inte bara är ni som lag utan även föreningen tar hand om sina spelare. Och att det är en väldigt viktig del för att ja, men spelarna ska trivas och känna sig hemma i sin förening. Vi har även också den här avslutsprocessen. Tyvärr så är det ju många i den åldern som ni är aktiva inom som slutar. Det är ju mellan vid 13 års ålder ungefär som det är många som försvinner, vilket är väldigt tråkigt. Men som ledare så kan man ju faktiskt vara med och motverka att spelarna slutar om de trivs tillräckligt bra. Så det börjar ju med att spelarna börjar tvivla. Tidsbrist, det kan ju vara att man har annat, skola, kompisar, familj, kanske något extra jobb. Skador är också en sån del som gör att man börjar tvivla. Man slutar utvecklas. Man känner att man blir inte bättre. Man får inte lära sig något nytt. Så det är sådana faktorer som kan göra att spelarna börjar tvivla. Man kanske börjar fundera på andra aktiviteter. Det finns annat som är roligt. Kanske hänga på fritidsgården, träffa kompisar. Man kanske har dataspel eller något annat som man också tycker är roligare. Så det finns ju mycket annat som kan locka spelarna. Sen när man väl bestämmer sig för att sluta så ja, men berättar man det för tränaren och sen så leder det till att man skapar en ny identitet. Man ser inte sig själv som en futsalspelare längre. Och man kanske börjar ja, men att man är den som hänger på fritidsgården och med kompisar istället eller att man är den som spelar dataspel. Så då stryks det futsalspelaren. Även en liten diskussion här. Jag tänker att vi kanske kan bara, om det är någon som känner att de vill svara på frågan i helgrupp. Hur kan du som ledare agera tidigt i avslutsprocessen? Ja, fråga. Ja, det här är 3x2-målen. Är det vanlig handbollsmålen som sitter fast i, som man kastar fast i golvet liksom? Ja, okay. Precis. Det är de målen som finns oftast i fullstora sporthallar. Ja, okej. Okay. Tack. Så det stämmer. Ja. Så då kan man spela liksom i en vanlig fullstor hall. Ja, vad bra. Det är helt okej. Okay. Och det är väl den enda spelformen som vi har sagt att vi kan inte lösa det på något sätt med mål. Så där är det okej okay att ni spelar i 40x20, även fast det står 36x18 i rekommendationerna. Men 40x20 är helt okej. Okay. Ja. Och då är det de målen som finns, ja. Bra fråga. Tack. Mål så är det ju eller reglerna här 2,4x1,6 meter eller 3x2 meter. Och i U13 så har vi från förbundets sida köpt in så vi har 16 stycken mini-handbollsmål men vi kallar dem för mini-futsalmål som ni får låna till era, ja, men till era matcher och sammandrag som ni arrangerar.
Så eftersom att det inte är så många föreningar eller hallar som har de här mini-handbollsmålen som går att flytta på, så finns det att låna hos oss för er som ska arrangera och ja, men ha sammandrag i U13. Och U14-15, där är det ju 3x2, och det är ju de målen som finns i fullstora sporthallar. Boll storlek 3 av god kvalitet tror jag står som rekommendation, och det tror jag spelarna också tycker är väldigt bra, om det är god kvalitet. Speltid 3x15 minuter rullande tid. Alltså ingen stopptid eller effektiv tid, utan tiden rullar på även om spelet bryts. Och rekommendationen, väldigt stark rekommendation skulle jag säga, är lika speltid för alla. Att de man tar med på match, att de får spela helt enkelt. Spelare, det är 4 stycken som spelar som utespelare, och så har man en målvakt. Och rekommendationen är väl någonstans att ha 4 stycken avbytare. Eftersom att man vill inte ha för många avbytare, för att de spelarna som väljer med och spelar ska få spela så mycket som möjligt, så att det inte blir så mycket sitta och vänta. Och inte heller för få spelare eller avbytare, så att spelarna inte får byta, för då blir det väldigt jobbigt. Och byten, fria byten, och de rekommendationer så står det byt företrädesvis i paus, och då antar jag att de kanske inte menar paus mellan perioderna, utan när spelet är i paus. För i futsal så ska man ju inte spela så långa byten, så jag tror inte att de menar att man ska spela 15 minuter och sen byta, utan att ja, men byt när bollen är ur spel. Det gör oftast väldigt mycket enklare för spelarna, så att man inte byter mitt i någon situation, eftersom att man spelar på ganska små planer, spelet går fort, det kan hända väldigt mycket. Så byt när bollen är ur spel. Och sen viktigt att tänka på är att målvakten får ta emot bollen med fötterna vid tillbakaspel vid obegränsat antal tillfällen. I futsal för senior eller U16 och uppåt så får ju målvakten bara nudda bollen en gång per anfall. Motståndarna måste vara i när bollen för att man ska få spela hem till målvakt igen. Men det gäller alltså inte från U13 till U15. Där får man spela hem till målvakt med fötter. Ja, men hur mycket man vill. Och 4 sekunders regeln vid igångsättning. Ackumulerande frisparkar, byte med västar och timeout tillämpas inte. Så det behöver man inte heller tänka på när man spelar U13 och U15. Och ackumulerande frisparkar är ju när man har fått 6 stycken frisparkar med sig. Så kan det leda till att man får en 10 meters straff. Eller att man väljer att lägga frisparken därifrån man situationen hände. Men och det sker sen varje frispark efter den sjätte, så får man en 10 meters straff. Men det tillämpas som sagt inte i U13 och U15. Byt med västa behöver man inte heller tänka på, och man kan inte heller ta time out. Så det är ganska mycket som inte tillämpas i U13 och U15 för att förenkla spelformen lite grann. Så här kan man ställa upp planen. Om man har en fullstor hall 40x20 när man spelar U13, för det är ju en mindre 5-mot-5. Antingen om det finns linjer man kan spela efter, eller så kan man kona eller tejpa upp planen. Vi som sagt har på förbundet har de här minifutsalmålen som finns att låna, som är portabla, som man kan ställa vart man vill. Så de kommer ni ju få låna till era sammandrag om ni inte har några egna. Så det är bara att ni kontaktar mig i så fall. Finns det en hall som är mellan måtten, så, som är mindre, så kan man ju självklart använda sig även av den om man skulle vilja. Och sen även målen där, 2,4x1,6. Och det är de målen som vi har att låna ut, och det är de man ska använda sig av när man spelar U13. Vi har även U14-15. Och där har vi som sagt
Har man möjligheten att spela in 36 gånger 18 halv så får man göra det. Men har man inte möjlighet till det så funkar även en 40 gånger 20 halv. Och då behöver man ju inte tejpa upp eller kona upp, för då följer man de linjerna som är för full stor plan. Och där har vi även valt att använda oss av de stora målen. Så att det blir den här utvecklingen som vi pratar på en av de första bilderna där. Vi har även U16 och uppåt regler. 36 till 40 gånger 18 gånger 20 meter. Men vi säger att vi spelar 40 gånger 20, vilket är rekommendationen. Och det är den fullstor hall är, så det brukar vara enklast att få tag i. Mål 3 gånger 2 meter. Storlek 4 även där på bollen och att den ska vara god kvalitet. 2 gånger 20 minuter effektiv tid står det här. Det är ju egentligen i futsal. Vi här i Värmland har valt att köra även på rullande tid här på U16 och uppåt. Så den stämmer inte. Det är även rullande tid här. 4 utespel och en målvakt och 5 till 9 avbytare. Och fria byten. Och här så får man ju alltså inte spela hem till målvakt vid obegränsat antal tillfällen. Utan här är det ett hemåtpass till målvakten per anfall. Och är det så att målvakten startar med bollen, då räknas även igångsättningen som att han redan har varit med i anfallet. Och då får man inte spela hem. 4-sekundersregeln, ackumulerande frisparkar, byte med västar och timeout tillämpas också. Eller alltså här. Det gör inte det i U13-15, men i U16 uppåt så tillämpas de här 4 delarna. Så det kan vara viktigt att tänka på. Och det här finns även på hemsidan om man går in på Värmlands fotbollsförbund. Väljer tävling, går in på futsal så kan man hitta alla spelregler och föreskrifter och sådär på hemsidan om man vill gå in och läsa på sig lite mer om man blir osäker. Så det rekommenderar jag om ni vill läsa på lite mer. Sen tror jag skickat ut till samtliga också. Så att ni har fått det på mail. Ni som är anmälda i seriespel. Här i Värmland. Spelplan. Den är ju fullstor. En fullstor sporthall. 40 gånger 20 meter. Och man har 3 gånger 2 meter på målen. Och det är de som finns i hallarna. Vi har även om man kollar på spelet futsal, om vi kollar på U13-15 så tror jag att ni känner igen den här. Det här är ju väldigt likt fotbollen och det är ju spelets skeden. Vi har ju anfallsspel och vi har försvarsspel. Under anfallsspelet så finns speluppbyggnad, kontring och komma till avslut och göra mål. Sen har vi försvarsspelet och därunder ligger ju förhindra speluppbyggnad, återerövring och förhindra och rädda avslut. Och däremellan så har man ju en omställning. Är ena laget i anfallsspel, till exempel i speluppbyggnad, så finns det ju alltid ett motsatsförhållande som det andra laget är i. Och det blir ju då förhindra speluppbyggnad. I ena laget i kontering så blir motsatsförhållandet återerövring, vilket det andra laget är i. Och så har vi kommit till avslut och göra mål. Och där blir motsatsförhållandet förhindra och rädda avslut. Och så har vi även lite fasta situationer som kan uppstå. Och däremellan så är ju omställning. Man går ju från försvarsspel till anfallsspel och tvärtom. Lite hela tiden under en futsalmatch. Vi har lite uppgifter och prioriteringar som man ska tänka på i anfallsspel. Behålla bollen, ta sig framåt mot motståndarnas mål med bollen under kontroll, komma till avslut och göra mål. Sen om man bryter ner det lite så har vi speluppbyggnad. Och då är det ju uppfylla grundförutsättningarna. Och då pratar man ofta på de här 4 S:en till exempel. Skapa ytor och överlägen vill man också göra. Vi har kontring. Det är snabbt speldjup framåt och bakåt. Det kommer ju även ett av S:en, speldjup. Snabb spelbarhet. Där har vi också ett av S:en. Komma till avslut och göra mål. Avslut i och strax utanför straffområdet. Löpningar mot bortre stolpen. Vi har försvarsspelet. Uppgift. Ta tillbaka bollen. Återerövning.
Förhindra speluppbyggnad, förhindra och rädda avslut. Bryter vi ner dem så har vi förhindra speluppbyggnad. Samla laget på bollsida. Samla laget i utgångspositioner. Återövning. Snabbt pressa bollhållaren. Snabbt på bollsida. Och så förhindra och rädda avslut. Förhindra avslut i och runt straffområdet. Och försvarsida om motståndare. Och det märker ni ju att det är ju motsatsförhållande till varandra. De här olika delarna som står. Om man kollar på speluppbyggnad och förhindra speluppbyggnad till exempel. Vi har samma för U16 här och uppåt. Det läggs till några delar i de olika skedena. Men det fungerar ju helt på samma sätt. Bara att det är lite fler grejer att, ja, men att tänka på. Och ja, men att man bygger på det så man får den här utvecklingen som sagt som vi har pratat på flera gånger. Så här är uppgiften i anfallsspel. Behålla bollen. Ta sig framåt mot motståndarnas mål med bollen under kontroll. Komma till avslut och göra mål. Har vi speluppbyggnaden som ligger under. Uppfylla grundförutsättningarna. Skapa ytor och numerära överlägen. Och defensiv och offensiv balans. Lägg tills där. Som inte fanns med hos U13 till U15. Kontring. Snabbt skapa speldjup framåt och bakåt. Snabbt göra sig spelbar. Och även där defensiv och offensiv balans. Kom till avslut och göra mål. Avslut i och strax utanför straffområdet. Löpningar mot bortre stolpen. Avslut på ett eller två tillslag. Vi har försvarsspelet. Uppgift. Ta tillbaka bollen. Återövring. Förhindra speluppbyggnad. Förhindra och rädda avslut. Vi har under. Förhindra speluppbyggnad. Samla laget på bollsidan. Samla laget i utgångspositioner. Förhindra spel genom laget. Återövring. Snabbt pressa bollhållaren, snabbt komma till bollsida, snabbt skära av passningsalternativ. Och förhindra och rädda avslut. Förhindra avslut i och runt straffområdet, försvarssida om motspelare, skära av passningsalternativ och avslut. Så som ni märker så är det mycket som är likt från U13 och U15, men att det läggs till lite grejer som man kan fokusera och tänka på lite mer när man kommer upp och blir U16. Ni ska få samtala lite till utifrån frågeställningen. Vad är viktigt för ert lag för att ni ska ta er från speluppbyggnad till komma till avslut och göra mål? Och då tittar vi på den här som vi såg innan. Alltså, vi svarar speluppbyggnad till... Ja, precis. Då är vi ju i anfallsspelet. Vi har speluppbyggnad. Hur ska vi göra för att komma till avslut och göra mål? Från speluppbyggnad, vi byter skede till komma till avslut och göra mål. Över på sista delen som är träning. Vi har här, man får ju inte tillgång till fotbollsportalen genom att bara gå spelformsutbildningar. Men har ni gått någon annan typ av utbildning, till exempel SVFFD som är första steget i tränarutbildningsstegen, så kanske ni har fotbollsportalen där man kan gå in och hitta mycket bra övningar. Nu är det så att de vill sänka trösklarna till futsal, så alla övningar som gäller futsal kommer finnas tillgängliga på fotbollsportalen gratis utan att gått en utbildning. Men det, då måste man registrera sig så att man har ett konto i alla fall på fotbollsportalen. Och de här övningarna är en del av spelutbildningsplanen. Och som jag sa, gratis att ta del av för alla. Men man måste registrera sig. Och det finns cirka 30 övningar som är specifikt för futsal. Och det är lite blandat lek och teknik och spel. Och då går man in på fotbollsportalen. Det är bara att söka på det. Scrolla ner. Så registrerar man sig. Ser ut så här. Så om ni vill ta en bild på den här kanske. Ifall att det är någon som inte är registrerad. Så att ni känner igen vart ni ska gå in. Så stannar jag bara här en liten stund. Så att ni hinner ta bild. Ifall att ni vill komma ihåg hur man går in och registrerar er. Så ni kan få lite tips på övningar och så. Jag bläddrar vidare. Och ni har hunnit. Annars får ni skjuta till så går jag tillbaka.
Då ser det ut så här när man väl har registrerat sig och går in på övningar. För att man ska hitta just futsal övningar så är det viktigt att ja, man kan välja typ av övning. Alla ska det stå då. Vad ska tränas? Det väljer ni också alla. Fritexten så skriver man futsal och det är jätteviktigt att det är ett stort F i futsal. Skriver man ett litet F så tror jag inte att det kommer upp någon. Möjligtvis att det kanske kommer upp en. Men stort F så får ni upp samtliga. Fotbollsportalen är ju inte heller anpassad efter futsal. Så det ligger ju inte inne några spelformer som rimmar med futsal. Men de har gjort så att 3-3, då är det som futsalens 7-8. 5-5, då är det som U9-U10. 7-7, då är det som U11-U12. Trycker man på 9-9, då är det som flera av er, U13, U15. Där hittar ni specifikt för er spelform. Och 11-11 är ju U16 och uppåt, som vi också har någon med här. Så 9-9 och 11-11 så hittar ni bra övningar att ja, men få lite inspiration av i just era spelformer. Bara lite tips snabbt till träning. Rekommenderat för, nu är vi på U5, eller U13 till U15. En ledare per 10 spelare. Är det 10 spelare så ska man ha en ledare på dem. Man ska träna som matchlikt med övervägande spelövningar och spel. För att det är ju spel man får träna på att ta beslut, det går fort, teknik och så vidare och så vidare. Sen skulle jag även vilja slå ett slag för att futsal är väldigt mycket, eftersom att det är små ytor, det är snabba beslut, det går fort, så krävs det ju att man har ganska bra teknik. Så jag skulle även säga att, men fokusera även på tekniken om ni tycker att det behövs. Så att man även kan blanda spelövningar med färdighetsövningar där man tränar på mer färdigheter utan motståndare. Sen kan man lägga in det i en spelövning. Men skulle ändå säga, även om det är övervägande spelövningar och spel, så mycket teknik, mycket färdighet skulle jag ändå säga är viktigt i futsal. Speciellt om det är nytt för spelarna. Följ samma tema genom en hel träning. Eller kanske en hel vecka så att spelarna verkligen får träna på en grej under en längre tid. Det blir lättare att kanske förstå sig på och ta till sig och lära sig. Om man hör det flera gånger på rad eller att man hoppar lite fram och tillbaka. Då skulle det till exempel kunna vara att man tränar på speluppbyggnad. Eller man kanske tränar på förhindra och rädda avslut. Att man har lite olika teman på träningarna så att spelarna verkligen vet vad de tränar på under den specifika träningen. Och anpassa efter spelformen. 5-5 ungdomsfutsal. Spelar man i U13 som spelar på en liten mindre plan så brukar man rekommendera att ja, men spela aldrig på större plan än vad man än vad spelformen rekommenderar. Man kan gå ner och spela smålagsspel men inte större. Och det kan man ju även tänka på hur man gör på fotbollen att spelar man 9-9 så kanske man inte går upp och spelar 11-11 på träning. Eller spelar man 5-5 så går man inte upp och spelar 7-7. Utan man spelar matcher på träningarna utifrån den spelformen man är i. Men smålagsspel, absolut, det är ju jättebra. Det ska man absolut göra. Men inte gå uppåt, brukar man ha som rekommendation. Det är med lite tips till träning för U16 och uppåt. Också där, en ledare på 10 spelare. Tycker man är ganska optimalt för att man ska ja, men hinna se alla och kunna ge feedback och sådär. Och varierar antal spelare och storlek på ytor i övningarna beroende på vad man vill träna på. Så är ju antal spelare och ytor väldigt bra sätt att kunna ja, men få olika syften på sina övningar. Vad man vill att spelarna ska träna på. Träna matchlikt och positionsanpassat. Det är ändå matcherna vi tränar för. Man kan även börja med ja, men position. Vilken position spelar spelarna på? Man kan träna mer utifrån vilken position man har. Fokus på futsalaktioner med hög fart, kraft och kraft med vila emellan. Det är ju så det ser ut på match i futsal. Det är ju korta byten, mer som ja, men hockeybyten, innebandybyten. Så träna även utifrån det.
som det står. Fotsalationer med hög fart och kraft med vila emellan. Så blir det så matchligt som möjligt. Och anpassa efter den spelformen man är i futsal. Och här är det ju futsal fullstor som gäller med samtliga regler som finns. Vi gör så här. Går över. Nu ser jag att R-et har hoppat ner. Det var inte så snyggt. Lite rekommendationer för U13, 15. Och det här är ju per spelare då. Hur man kan tänka. Antal träningar i veckan. 1-4. Det är ett ganska stort spann. Men det beror ju helt vad man vill med sin futsal. Man kanske bara spelar för det är kul. Man kanske spelar för att man vill ta sig någonstans. Man vill bli bättre. Man vill utvecklas mycket. Så 1-4 träningar. Beroende helt på. Både hur vad tränare och spelare vill såklart. Träningens längd. Ungefär en timme till 90 minuter. Det är rekommendationen. Som jag tänker att ni kör även under fotbollsträningarna kan jag tänka mig. Match, då är det max 1,5 match per vecka i snitt under säsong. Vi i Värmland kör ju alltid sammandrag när vi spelar matcher eftersom att vi kör med rullande klocka. Så ni spelar ju alltid två matcher per sammandrag. Men då spelar vi ju dock inte varje vecka. Utan det är väl oftast varannan vecka och ibland går det även längre tid. Ledarutbildningar som finns, då är det ju SVFFD som är första steget i fotbollstränarstegen, eller vad man ska kalla den, jag ska visa den sen. Det är även SFU som ni ser där, det är ju spelformsutbildning och det är den ni går nu, så super super bra. 5-5 ungdom. Och sen har även vi SVFF Futsal C som man kan gå om man skulle vilja specialisera sig ännu mer på futsal om man tycker att det är roligt. Och sen föräldrautbildning, där är ju fotbollen spela, lek och lär som vi pratade om i början. Den är ju jättebra att använda om föreningen eller laget skulle vilja ha en föräldrautbildning så är den toppen att använda sig av. Och den finns, det glömde jag säga förut, den finns ju också att komma åt. Gratis på fotbollsportalen. Det behöver man inte heller den behöver man inte heller få tillgång till eller betala som man får tillgång utan den ligger gratis på fotbollsportalen. Det är bara att söka på fotbollen spela lek och lär så kommer den allt material upp. Vi har även lite rekommendationer för U16 och uppåt. Antal träningar i veckan 1-7, också jättestor variation. Det får man ju som lag känna av vart man vill lägga sig någonstans. Vad man har för ambitioner och vad som är målet med träningarna. Träningens längd 60-90 minuter även där. Match också samma som på den tidigare. Men som sagt, vi har sammandrag där man alltid spelar två matcher här i Värmland. Men då är det som sagt inte varje vecka som det är sammandrag. Ledarutbildning, samma där, SVFFD, vi har spelformsutbildning och futsal, eller SVFF futsal C finns också att gå för de som vill nörda in sig lite mer i just futsal-delen. Och tänkte bara att jag skulle visa denna också. Här har vi hur tränarutbildningsstegen ser ut här i Sverige. Den stora blåa där som det står en etta på, SVFD, det är grundutbildningen som man behöver gå om man vill fortsätta vidare till nästa steg. Och då kan man ju välja om man vill gå fotbollstränarspåret vidare där med UEFA-C. Man kan även välja på ungdom, man kan gå in på målvakt, man kan gå in på fotbollsfys, man kan gå in på fotbollsanalys. Fotbollspsykologi och så finns ju även futsalspåret som ni ser längst ner där och då är det ju SVFF futsal C och även B som finns om man skulle vilja nörda in sig lite mer i just futsalen. Det ser att det är blåa fält, det är de som vi på SDF nivå genomför, alltså specialdistriktsförbund, till exempel Värmlands fotbollsförbund, så de blåa är det vi på distriktsnivå. Och de som ni ser i gula, de genomförs av Svenska fotbollsförbundet. Så då är det på distrikt eller är det på förbundsnivå. Så det är det som är skillnad på det blåa och det gula. Men här har ni lite
lite inspiration och se vad som finns för utbildningar om ni skulle vara intresserade av att fortsätta utbilda er. Men bara att ni har gått en spelformsutbildning skulle jag säga är superbra. Yes. Och det var faktiskt allt jag hade att gå igenom idag.